Hallå, välkomna till en ny video. Idag har jag tänkt spela in lite Warframe. Jag har aldrig spelat det här. Jag har bara kört tutorialen, det är allt. Jag har tänkt att testa spela typ första missionet nu eller något sånt shit. Jag har alltid trott att detta spelet har varit skittråkigt, liksom. Inte ett spel som jag skulle gilla. Men jag tyckte till och med tutorialen var rolig, så... Vi får se hur det blir. Sensen är jävligt hög. Jag ska börja ändra det. Gameplay. Nej, bara ska jag. Controls. Vi tar det där. Confirm. Ja, det är väl bra. Kan man hoppa hit här? Ja, wow. Jag har ingen aning om hur det här spelet fungerar. Jag vet bara att det är ett spel som folk spelar riktigt mycket och typ så länge och sånt shit. För det är typ farm game. Jag försöker bara... Jag spelade inte tutorial idag, det var igår tror jag. Så jag försöker bara bli van vid alla controls. Är det någon som spelar det här för någon ger mig tips? Jag har ingen aning vad jag gör just nu. Jag tycker bara det är kul liksom. Det här vi ska under här då. Nu hände någonting. Nej, så. Okej. Så va. Ska vi upp här nu. Jag spelar in i 1080p och 60 fps förresten. Jag vet inte om det är... jag vet inte om det är en bra bild nu. Om det är det får ni skriva det för att... Som jag har sagt. Jag filmar inte med min Aver Media längre. Är du på? För att min skärm gick sönder ju. Om dessa är så gamla så... de har ingen HDMI liksom. Och... Så jag filmar med XSplit Gamecaster nu eller vad det heter. Jag fixar nyss XSplit Premium. Men... vad fan ska jag göra? Targets. Okej, jag förstår nu. Förlåt. Wow. Vad efterbliven jag är. No comments. Jag sprang fel håll tydligen. Eller? Så det är hit alltså. Okej, det är hit. Var det bara typ någon secret eller något sånt shit? Man kunde få typ ammo och sånt. Jag har ingen aning. Men som jag sa i Heroes Charge avsnittet för typ del 5 eller något sånt. Jag har gjort om lite med micken. Jag vet inte om det är så stor skillnad. Jag har fixat så det är mer noise reduction. Och lite sånt. Vadå? Okej. Okej. What? Du har inte... What? Är det en boss eller? Fitta. Som sagt, jag är värsta noben på detta, just saying. Varför kan jag inte... Jaha. Jävlar. Jag gillar alla animationer och sånt shit. Okej. Wow. Jävlar, det var en bra jävel han. Typ alla pop-ups och sånt. Jag gillar dem. Jag vet inte varför, men... Det här spelet hade nu varit rätt nice att spela på 144 Hz. Men det är den skärmen som gick sönder. Så det var... Det var lite trist, men... jag ser om den går att skicka in på lagning. What? Hur kommer jag hit? What?
Det här under mig. Det skadar mer med svärdet, tror jag. Som sagt, jag suger. Jag vet inte var han går och sånt, så det är därför jag missar jättemycket. Eller jag vet inte var pilen går, menar jag. Det är det jag menar. Can you fucking damn it? Wow, pilarna sätts. Yeah. Typ alla animation, alltså det ser riktigt bra ut av spelet faktiskt. Jävligt bra. Vänta, va? Vad är det för pil? Ja, okej. Okay. Det jag skulle säga. Det är jävligt bra optimiserat också. Optimiserat, samma så. Optimerat kan man säga. I alla fall det är det. Sjukt bra faktiskt. Jag får 130 fps nu. När jag filmar 1080p 60 fps. På full kvalitet. Så det är bra. Visst, filen kommer bli jävligt stor. Men det är värt det, I guess. Som sagt, har ni tips så får ni skriva dem. Really? Really? Vem är det som sitter och skriker? Kan man hoppa? Nej. Nu ska vi se. Om ni inte vet vad det här är för spel, förresten, så är det ett gratis spel. Eller ja, det är ett gratis spel. Ni kan ladda ner på Steam. Jag vet inte om man kan ladda ner från deras sida längre. Men man kan ladda ner från Steam. Ja, man levlar. Okay. Nice. Okej. Okay. Som sagt, det här är ett ljudtest och bildtest för det mesta. Det här när jag unlockat fler. Finns det svinmånga sådana här då? Spelet är fucking... Det är sjukt snyggt. Är detta typ pay to win eller något? För det är ju gratis och ser så bra ut liksom. Så bra optimiserat. Alltså jag hade förstått om det här spelet hade kostat. Typ 39 euro. Ja, jag vet fan. Men det var allt för mig. Det här spelet kommer jag nu fortsätta till att spela. Jag får se om jag tror det är kul. Vänta, nu fick jag as mycket. Eller infestation. Nej, jag fick inte det. Ja, okej, okay, man kan köpa. Ooh. Shit. Vänta. Det ser ju jättebilliga. Nej, okej, okay, det är såna. Och såna är... Måste man köpa för hitta pengar, eller? Då kan jag göra det lite. Köpa typ 1000 såna eller något. 2000. Jag vet inte. Det verkar inte som man kan köpa någonstans. Det kan vi sen, jag vet inte. Men det var i alla fall allt för mig. Vi hörs. Hej.